Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Han har transfererat spelarförsäljningar för över 120 miljoner. Han har gjort 37 transfers från och till utländska klubbar. Han har 179 spelarkontrakt tecknade. Han har spelat allsvenska matcher över 400. Han har vunnit SM-guld, 2 silver och 1 brons. Han har varit kanslichef för Hammarby fotboll. Han har varit sportchef för Hammarby fotboll. Just nu jobbar han som chefs-scout och operations-utvecklare för en spansk klubb som han nu kommer att avsluta. Så jag är jätteglad att presentera Thomas Andersson som ny vd för Karlstad fotboll. Så här kommer han. Thomas Andersson, ny vd i Karlstad fotboll här. Berätta om dig själv. Ja, jag har jobbat med fotboll i många, många år. Och i flera olika klubbar. Och den klubb jag jobbar längst i Hammarby i 12 år. Och sportchef där i 9 år. Och efter det har jag jobbat, har jag haft FIFAs agentlicens. Så jag har jobbat med spelare men även med klubbar på olika sätt. Med rekryteringar och försäljningar och kontraktsförhandlingar och så. Karlstad fotboll här och Karlstad som fotbollsstad. Har du varit här någon gång? Ja, jag har varit här och spelat på Tingvalla faktiskt på 80-talet någon gång. Jag försökte komma ihåg vad det blev i matchen, men jag minns faktiskt inte det. Men jag har en kompis som jag umgås med fortfarande som spelade i Karlstad då faktiskt. Så jag ska kolla med honom om han kommer ihåg. Du tillträder här 1 april officiellt. Så här, vad vet du om Karlstad fotboll? Ja, en del. Jag har ju sett en träningsmatch. Så själva laget har jag väl inte så stor koll på. Jag får se om matchen till idag. Sen har jag ju fått beskrivet mig för hur Karlstad fotboll ser ut idag. Men det är klart att det är mycket kvar att lära innan vi kan se vad vi kan göra framåt. Det är ett lag som är ute efter att försöka vinna division 1 och gå upp i Superettan. Det är ju ett lag som spelare kommer och spelare går, så att det är ju mycket med truppen hela tiden. Jo, det är riktigt, och det är det ju liksom i dagens fotboll. Det är väldigt, väldigt mycket spelare in och spelare ut, och det är väl på gott och ont i och för sig. Men där behöver man ju ha en bra struktur och en organisation för hur man tar in spelare och sådär, så att man kanske minskar ner trafiken på spelare kanske man ska säga. Vad har du för någon fotbollsfilosofi själv då? Ja, den varierar sådär. Jag är ju en gammal klassisk 4-4-2-gubbe som jag tycker alltid fungerar. Men sen försökte några tränare övertyga mig på andra sätt att spela, men jag håller mig nog till det. Men jag är ju inte tränare i den här klubben, så att det får Albert sköta. Är det några andra fotbollspersonligheter som du har liksom tagit efter lite grann och hur de tänker? Eller? Nej, kanske inte på det sättet. Men jag känner ju väldigt många som jobbar idag i allsvenska klubbar och superetta klubbar och träffat dem mycket och sådär genom åren. Och det är klart att man samlar väl på sig bra saker från dem som man tycker gör ett bra jobb och försöker undvika det som man tycker är mindre bra och sådär, men jag har väl inga direkta förebilder annars. Så. Ni presenterar någonting som ska lägga grunden lite grann för allt. Ja, vi presenterar ju Thomas Andersson nu då, som ny vd för Karlstad fotboll. Och det är ju som så att under de månader som jag har varit med här nu så känner jag att vi behöver stärka vår kompetens, vår spetskompetens kring helheten, och därför har vi rekryterat Thomas. Steg för steg här nu med rekryteringar och pusslet läggs. Ja, nej, men vi har ju fokuserat väldigt mycket till att bygga kring sporten med Albert och hela teamet omkring det. Men nu känner vi också att vi måste förbereda oss organisatoriskt, och därför nu rekryterar vi Thomas in som ny vd för att ta liksom helhetsansvaret för föreningen och vara direkt underställd styrelsen och jobba med oss för att ta oss uppåt och till nya nivåer, hoppas vi då. Den här rekryteringen, hur har den gått till? Ja, det är väl som så att jag har slängt ut lite
fiskar ute i fotbollssverige. Och någonstans så har jag träffat några också. Blev det Thomas då som det föll på. Så att jag själv har väl hållit igång med det här på ett par månader för att hitta rätt person för Karlstad fotboll. Och väldigt viktigt att jag har letat efter en senior person som har gjort den här resan förut. Då, som Thomas har gjort den här resan med Hammarby. Från Superettan ända upp till SM-guld. Så att det känns väldigt kul att vi har knyttat honom till oss. Det kanske inte har varit så många som fotbollen har flöt i ådrorna på er, som det är nu. Nej, men det är väl det lite som man tänkt då. Det är klart att när vi har knutit Svennis till oss, det är väl liksom det största som finns inom både svensk fotboll och också Värmland. Men där har vi, jag och några till i styrelsen, tänkt okej, vad finns det som är värmländskt? Så det kanske vi inte har hittat på den visen, men då... Vad har vi för stora klubbar där ute då? Ja, då är det vi har tittat på de stora klubbarna och hittat någonstans där. Och då blev det Thomas som sagt som vi nu har gjort avtal med. Vi står här så ungefär en månad till seriestart. Det kan bli något mer nyförvärv, det kan bli lite mer saker som händer. Ja, det hoppas vi såklart med Thomas nätverk tillsammans med sportgruppen. Då, att vi har ju inte stängt dörren för värvningar om det behövs. Och även om det sen när fönstren öppnar, så att vi ska väl stå väl rustade inför när det väl drar igång. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.